Okej, hallå Kups och välkomna till Break the Zone episod 2. Jag har spelat lite, jag har druckit ner det här filmträdet som det tog inte så lång tid för att jag kom på att jag var in nu. Nej, det var efter att jag druckit det. Nej, ja, och just det här i den fina soluppgången med regn. Det var blått mån 4 gånger, dock 3 gånger när jag varit och duschat och ätit. Jag började bygga ut hitåt, så jag kom på att jag kanske skulle bygga ut åt det hållet istället, eftersom liksom det är en ö där, men jag vill inte utforska ön. Och jag har en massa vatten här kommer jag på, så vi dör. Jävlar, det var lite mycket. Så sen kan vi ta med till er också. Sen sticks så får man jag tror det är som i gamla versionen, om man har tillräckligt med sticks. Så där ja, jävla 12 stycken. Så där vi bygger och bygger en fin litet tak upp. Som sagt, en veinminer finns här som jag använder nu hugger ner trädet. Och jag så titta min XP-buske uppe. Just det, du hatar mig fortfarande. Fan, jag känner att jag börjar bli typ hes. C, så får man fram denna. Och då kan man oj fuck. Så här. Och sen trycker man på C så får man. Jag ska bara kolla in Skype här. Okej, tillbaks. Det var 2 vänner. En på Skype och en på Kik. Oj. Just det, den här Flux Infused krok. Den är lite buggig tror jag, för att se. Om man håller inne och skiftar över den här. Det var precis i tid nu faktiskt. Jag älskar det tror jag. Om man håller skift på den här så ser ni att det står 400 RF per use. Och att jag har 160 000 RF. Men om jag använder den här, ett vein mine, boom. Det är samma sak på vanligt utan vein mine också, men nam. Okej, det var 2 stycken. Så ser ni att fortfarande 1600 nej 160 000 RF V. Så att det kanske är därför. Inte hugger ner det här trädet. Planterar ett nytt. Släng in saplings. Och jag vill också nu att det inte ser så jättesnyggt ut. Jag måste sätta tid en till sån för att det ska se bra ut. Och då gör man en barrel så här. Och för er som inte vet så i barrel så har man så kan man lägga i saplings eller annat sånt här, typ mat tror jag går. Så istället 3 stycken rework också. Så jag kommer på CS Red Dirt sen. Jag ska bara ta ut de här. Oh fuck. Fan. Så. För att jag behöver inte ha mer vatten eftersom jag har en never ending watersource. Tacka träd. Och ännu stort träd. Jag har insett att stora träd kommer till varannan gång. Jag har haft ett stort träd en gång under första avsnittet. Sen 3 gånger kanske off cam. Och nu en gång till
Ser det bättre ut? Nej, det är det inte. Du får trycka. Så vi sätter upp dem där. Sen en liten fackla vill jag ha. Så att det ser bra ut. Sen, kola finns här borta. Jag har satt upp en sån här siv också. Kol. Så. Och vänta. Det finns en mitten. Jag vill ha den i mitten. Så. Och in mina bort det här. Jag ska öppna de här rewardspäcken också. Så. In med bucket. Skicka ner lite. Och skicka ner de här. Fast jag fattar inte. Vänta, jo jag fattar. Så. Det går mycket fortare. Men det förlorar fortfarande inte RF. Vilken trevlig produkt. Så att då kan jag vara in mina. Detta. Och allting flög ut. Så elakt. Spelet. Så elakt. Oj. Jag undrar varför jag inte... Va? Jag undrar varför jag inte använder en yxa för att trycka bort rätten. Så är det för att vanilla yxor, eller vapen alls, verktyg, bara ha en durability. Så att jag ska börja med Tinkers snart. Så att man kan få vapen. Jag ska picka en moppfarm någonstans. Jag tänkte börja med det fast det kom så mycket i veckan. Vi börjar med en basic reward pack. Amazing Technicolor glasses. Grab reward. Ja, tack. Jag sätter på mig dem. Ja. Look how fucking awesome jag är. Jag har på mig dem. Och det var den goda jag tog såklart. Hashtag fail. Nu kör vi basic. Titanium sword. 3000 är det. 10,5 i attack. Perfekt. För att då behöver jag inte börja med Tinkers just nu. Fast jag tänker att ändå för att det är väldigt bra. Tackar. En bra sak. En till basic. Och sen har jag redan. Finns det EMS? Nej. Den har protection i alla fall. Alltid något. Vet du vad? Nej, jag tycker spara dem. De är coola. Jag tror Open Blocks finns så bra. Jag undrade om det innan jag började spela in. Fast jag kollade att jag skulle upp det. Fan vad jag fryser. Hej. För att den har inte tagit någonting. Just det. Jag har syftat lite. Jag har gjort lite grann i questboken. Här. Jag har gjort siven. Den här har jag gjort klart också tror jag. Jag fick en sån här rätt hard cleaner som gör så att man får ett extra hjärta som ni ser här nere. Det är inte som saknas för en oak barrel tror jag. Sen den här getting iron is easy but it's copper och det har jag här borta. Oj. Som jag ska då smälta. Om man har en Tinkers ugn så går det fortare. Eller nej, inte fortare. Jag tror det går typ långsammare till och med. Men man får dubbelt så mycket. Vilket är bra. Vi tar och bygger utåt. Jag ska bara samla sten för att jag tror jag vill ha i sten. Ja, jag vill ha i sten. Så BRP.
Test. Ja, vad bra, jag hörs bra. Tror jag vet inte. Så, nu har jag 58 sten. Vi gör allihop till slabs. Nu har vi en hel del slabs. Vi slänger inte i. Moppfarmen vill jag nog inte ha åt det hållet. Utan jag tror bygg den hitåt. Nej, dit ska jag ha farmer och shits. Jag tar upp bygget den hitåt. Här. Jag måste ut en bit och jag måste ha med mig facklor så att det inte kommer mops. Så vi tar och pickar ut en vik här. Så kommer jag snart igen. Okej, jag har kommit så här långt. Pick lite fint staket, eller räcke. Så att man inte ramlar ner när man går. Fast man kan hoppa över, men så dum är inte jag. Förhoppningsvis. Vi ska ta och picka upp den här viken. Som ni ser så har jag tömt allting som jag har på mig förutom det som behövs. Ifall jag ska ramla ner. För att jag kommer förmodligen göra det. Jag hoppas by the way att ni inte hör att jag börjar bli hes. För att det börjar jag. Jag tror inte det behöver vara så mycket högre egentligen. Ifall man vill ha enderman så borde det här räcka. Så vi tar och sätter så där. Sen kommer jag på att jag kommer behöva lysa upp där uppe också, of course. Och jag kommer behöva mästen. Jag ska kolla ifall jag har något annat sten. Eller jag kanske vill bygga med... Ja. Jag tar... en sten. Och sen... så kör jag på trä kanske. Jag hoppas på att det här blir bra. Man vill ju att mopsen ska ta på en fin plats, eller hur? Sen skulle jag dock vilja ha med sten så, tror jag. Eller vänta, det finns carpenters. Det finns, vad bra. Det är typ pinnar och... Varför? Ja, okej. Ja, pinnar och sådana där. Och sådana där får jag by the way av. Så jag behöver sticks. Så. För er som inte vet vad carpenters är för något. Carpenters block. Så är det en mat som man gör sån här block av. Och varför funkar det inte där? Och nu kommer Bloodmoon. Stick. Carpenters block. Scaffolding. Fuck. Här. Jag kommer inte blocken i mitten. Vad dum jag är. Så tror jag så har jag jävligt massa trä i alla fall. Det är en bra sak.
Nu så är det Carpenters block. Oj. Och nu är det scaffolding. De ser nästan likadana ut. 12. Och man får 6 stycken sådana. Det där borde kanske räcka, hoppas jag. Fuck. Så, ting. 24 stycken. Då sätter... Oj. Fuck. Så får man det lite mer slätt. Och sen så vill jag nog ha sten i det. Men vi börjar med att sätta ut det här. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Fuck you. Inte. Bort med dig. Aj, aj. Jag kommer dö. Och en creeper. Fuck. Jag dör ju nästan. Det här var ju inte bra. Vi har sån här minikur essence. Sånt där så dog ju inte i alla fall. Och så har vi uncommon lootback. Oh, what could it be inside? Press shift more info. Current drop rates. Master 10%. Mass passive 5% och player 5%. Lootbacks, item lootback. Vi öppnar också vad som finns. Vi har manastil, tackar. Manapärla. Name tag, visst varför inte. Dark pools. Empowered. Vibrant crystal plus. Det är sånt där man kan uppgradera med flippers en gång där. Men tackar för att det är jävligt bra stövlar när man uppgraderar dem sen. Så jag kan tro att jag la bort med allting i alla fall. Oh fuck, det där var fel. Oj. Ja, det enda man kan kalla det här för en... Oh fuck, vad entermens. En misslyckat uppdrag. Hur kunde det gå så här fel? Jag är också med så bra ut till XP. Jag ska bara ta lite... Nej, det är inte de som låter. Ja, monster eller något i alla fall. Allting gick ju så bra och typ nästan en planering. Och sen så kommer Bloodmoon och det inte är säkrat och jag dör. Nej, jag dog inte, men nästan. Jag ska bara picka ihop här sen så... och under tiden så kan ni gärna lämna en like, en kommentar på vad ni tycker om serien och min kanal överhuvudtaget. Så ska jag picka ihop det här. Jag fortsätter på mobfarmen i nästa avsnitt. Så hörs vi då. Hej då.